det har jag flyttat den här bara så här. Ja, det är ju världens största, det är ju fan vad Nordpolen då. Hej, den där. Huh? Vad fan? Hade... Hopp, hopp, du är så lång! Yeah. Det är även nu. Ha! Jag börjar snipa. Mercy här nere. Puts, ja. Du är i mjöl så på här kommer du. Yes, jag kommer rätt in igen. Ja, så var det. Det var sex timing. Det var sex. Jag håller på att dö så bara tuffa. Fuck, Breven! Jag är förnöjd med. Jag ser ut hem och sover. Och så flög han lika och i helvete det blev. Åh, oh, det kommer en roller back. Bedtime. Han ligger där inne och sover. Konge. Ikke ta den i skjolden for gud! Sniper oppe venstre! Åh, så jævlig! It's happening! Hvor er den her da? Ja, jag tar det, jag tar det, jag tar det. Nice! Oj, det var lite fysiskt att göra. Nej,
Nej, bak oss. Nej, jag är uppe. Free. Oj, oj, oj. Fire at will. Rocket barrage incoming. It's quiet. Oh, healing, tack. What's going on there? Fan asså, så det idag. Det var en millisekund för att ta räddaren här. Bata ju. Hon somnar. Jesus. Det er som du sa, jeg kunne fått den. Jeg hadde en jævlig fin den på slutten der. What a play! Ah, ja, nå har det skjedd noe.